Okej, så vad är metod? Det är ju en fråga som man ofta ställer sig när man ska skriva sin uppsats. Och då när man pratar om metod och i relation till detta, i metodlitteraturen och så vidare, så dyker det upp en del begrepp som är viktiga men också lite förvirrande. Och många av er, det här kanske blir lite repetition för er och det här kanske blir, ni kanske känner till det här väldigt mycket, då får ni säga till om det här är helt och hållet repetition, men om det också är nytt sådär så avbryt gärna och ställ frågor och kommentera vad det är som händer här egentligen. Så då, i det här så finns det olika begrepp och det som ni säkert har stött på tidigare är validitet och reliabilitet, är någonting som man ofta diskuterar. Och det är också någonting som man då hittar i metodlitteraturen ganska mycket. Den här har ni säkert kanske sett i olika utgåvor, jag vet inte hur den ser ut nu för tiden. Min här är från när jag pluggade på Samfack, så den är ganska gammal men den kommer i nya upplagor åter och åter och åter igen. Så det kan ha skilt sig lite här. Om jag refererar till typ kapitel 4 i den här nu så betyder det kanske att det kanske är kapitel någonting annat i era versioner. Men också den här, var det någon som sa att den här fanns på svenska också, Brimans stora bok. Men det finns tusen sådana här böcker och jag kan inte riktigt säga vilken man ska läsa och sådana saker. Och vi har ju liksom ingen metodkurs här så vi har inte stabiliserat och sagt att det är den här boken som gäller och så vidare. Men sen så finns det då också, kan man bara zooma in och komma närmare och närmare specifika metoder här igen som bara handlar om kvalitativa metoder i relation till kommunikationsforskning och då får man så att säga mer och mer specialiserat. Medan sådana här böcker då är allmänna för humaniora och samhällsvetenskap. Och vad man kan säga då, alltså för det första då, vad är metod? En konstig fråga, någon som har något bra förslag på det? Vad metod är? Samla in gör man. Kanske inte alla metoder, men de flesta metoder. Speciellt vetenskapliga metoder är... Så alla metoder är inte vetenskapliga kanske, utan men på de här kurserna så måste vi ha använda oss av speciella metoder. Så egentligen då, vad är vetenskapliga metoder? Man kan säga då att om man kombinerar metoder, metodbegreppet med sådana andra närbesläktade begrepp och kriterier såsom replikerbarhet, validitet, reliabilitet, urval, kunskapsanspråk, så får vi vetenskapliga metoder. Så egentligen, det är en icke-fråga vad metod är. På ett väldigt praktiskt nivå när man skriver uppsats så är metod ett kapitel i en uppsats. Och i det kapitlet så kommer det finnas olika saker. Vi kommer komma till en mera sån konkret innehållsnivå lite längre fram. Det kommer se väldigt olika ut beroende på vilken metod man väljer. Idag så hade jag tänkt att det skulle vara generellt för alla möjliga metodkombinationer vi kan tänka oss. Men två metodkapitel kan se ganska olika ut beroende på vad man gör för typ av studie. Men det finns ändå vissa saker som är gemensamt för alla metodkapitel. Och det är inte så att de måste vara så, utan det finns en blandning här. Att det finns saker som är bra att ha i ett metodkapitel, det finns saker som är helt nödvändiga att ha i ett metodkapitel och det finns saker som ger ett högt betyg som man kan ha i sin metodkapitel och så vidare. Och det där kommer ju variera beroende på vilket ämne man skriver inom. För att vi har olika kriterier, olika vetenskapliga discipliner, olika vetenskapliga ämnen och forskningsområden har olika kriterier för vad det är som ska vara i metodkapitlet. Och på kommunikatörsprogrammet och i det område som vi arbetar inom så är ju vi i någon form av tvärdisciplinär kontext eller sammanhang. Och i en sådan tvärdisciplinär sammanhang så är då innehållet lite mindre reglerat. Det som jag säger nu kommer vara liksom
nivån för ett metodkapitel i den meningen att det här är saker som måste finnas med i tanken. Även om man inte använder exakt de här begreppen eller rubrikerna, så måste sådana här överväganden finnas med som jag går igenom idag. Det första kriteriet är som man kan ställa på all forskning, all vetenskaplig forskning, är att den i någon mening ska vara replikerbar eller möjlig att upprepa. Och det finns lite olika sätt att definiera eller uttrycka vad replikerbarhet är. Jag har valt att säga på lite olika sätt här. Ett kriterium som enkelt uttryck kan vara någon ska kunna göra om din undersökning. Det är en definition av replikerbarhet. Så att, ja, och det kan vi bara likna i den mest enkla form, som att om typ så här, jag lagar en tomatsoppa, så kan jag bryta ner det i olika steg. Först så skalar man lök, sen så fräser man lök, sen så tillsätter man salt och peppar och tomater och vad det nu kan vara. I den här ordningen, värm plattan till så här många grader, koka i så här många minuter och så vidare. Jag kan uttrycka detta så tydligt som möjligt. Det finns bra recept och det finns dåliga recept. Men ett bra recept är ett recept som alla kan följa. Bara vi är läskunniga, delar samma språk, samma måttenheter, gärna centiliter istället för, vad har man i USA, cups och sådana saker som man får liksom konvertera. Att vi följer standarderna gör att vissa recept är lättare att läsa än andra recept. Typ om vi går till ICAs receptavdelning så är de på svenska uttryckta i det metriska systemet. Det är Celsius istället för Fahrenheit och så vidare. Det är enkelt att replikera en tomatsoppa på från ICAs hemsida. Det kan vara svårare med ett amerikanskt recept eller ett kinesiskt recept och så vidare. Så i någon mening så kan man ställa samma krav här som man ställer på ett recept. Att någon ska kunna göra om din undersökning. Någon ska kunna göra om din tomatsoppa. Och då blir målet för replikerbarhet att man är så tydlig som möjligt och att man använder så mycket standarder som möjligt. Jag kan liksom inte, om jag ska göra ett recept till er, så kan inte jag hitta på ett eget måttsystem så här. Eller vara väldigt otydlig, typ så här, ta 2 kaffekoppar vatten. Okej, hur många centiliter är en kaffekopp och så vidare. Risken är att det blir fel. Eller inte blir i alla fall på samma sätt som jag hade tänkt mig. Och samma sak kan man tänka sig inom forskning då, på det här mest enkla eller allmänna sättet. Att om jag ska göra en uppsats här, då gör jag någon form av undersökning. Om någon annan ska göra den, hur kan jag så att säga på ett så tydligt och enkelt sätt beskriva den processen där jag kom fram till det här resultatet? Vad jag gjorde, om jag gjorde intervjuer eller enkäter eller analyser av dokument och så vidare. Hur kan någon annan göra om detta? Ett mer svårt uttryck är att man dokumenterar varje steg eller val som man gör i forskningsprocessen så noga att någon kan upprepa din studie. Och här är 2 saker då. Att man varje steg, jag menar, det är samma sak som när man gör en tomatsoppa. Först det ena, sen det andra. Tillsätt, värma upp, kyla av eller vad det nu kan vara. Det är den här steg för steg proceduren. Men när man forskar så är det inte alltid så att man... att varje steg är helt solklart eller glasklart givet från det förra steget. Utan det kan innebära att man har gjort ett val, ett övervägande av någon sån här. Jag valde att intervjua de här personerna istället för de här personerna på grund av detta och detta och detta. Det vill säga, det finns olika skäl för att jag gjorde en viss sak istället för en annan sak. Och de här valen behöver inte vara så att jag valde det allra bästa, utan det kan ha funnits saker som förhindrade mig från att välja att så här. Jag ville ta reda på USAs utrikespolitik, men jag fick ingen intervju med Donald Trump. Det hade varit det allra bästa om jag hade fått det, men jag fick inte det, utan istället så valde jag att prata med någon ambassadör eller någonting sånt där. Eller när vi gör val som är att jag är intresserad av ungdomars informationsmönster när det kommer till droger och
då valde jag att intervjua ungdomar i den här åldersgruppen på den här gymnasieskolan. Okej, varför valde du den gymnasieskolan och inte den andra gymnasieskolan? Skulle det gå lika bra med en annan gymnasieskola? Det vill säga, då har vi det här med att vi måste också inte bara så här dokumentera steg för steg, utan också redovisa varför vi valde det ena istället för det andra. Så det behöver man inte göra i ett liksom recept, eller hur? Så här, tillsätt 5 kvisttomater. Aha, varför valde du kvisttomater istället för vanliga tomater? Vad är anledningen till detta? Det kan ju mycket vara så att i ett matlagningsprogram så förklarar man detta. Jo, men kvisttomaterna är bättre på det här sättet och smakar på det här sättet och är bättre i kombination med den här pepparsorten eller någonting sånt där. Då kan vi motivera det valet, men oftast gör man inte det i ett recept eftersom att receptet är bara att uttrycka steg för steg så här. Men i forskningen så måste vi också kvalificera valen. Ännu svårare, om vi vill uttrycka vad replikerbarhet är på ytterligare ett lite ännu mer krångligt sätt, så har jag skrivit här att man ska minimera tyst kunskap och tillhandahålla, jag har glömt ett A här, tillräckligt explicita instruktioner för replikation. Och med tyst kunskap är sån kunskap som så att säga vi tar för givet och som vi inte uttrycker. Till exempel om man ska cykla på en cykel så är det inte så att vi uttrycker och verbaliserar varje sak. Så här, vi tar vänster fot på, sätter vi på pedalen och sedan så trycker vi den neråt med 10 kilos tryck och sedan så tar vi den högra fot. Alltså här, vi uttrycker inte det som en steg för steg instruktion utan antingen så kan man cykla eller så kan man inte cykla. Om man väl kan cykla så är det inte säkert så att man uttrycker det i steg för steg utan det är bara någonting man kan som en helhet. På samma sak kan det vara när man gör olika vetenskapliga, om man intervjuar till exempel, intervjuar människor. Så när man gör det så tar man vissa saker för givet. Det vill säga, ja, men sättet som jag tar mina anteckningar på eller vad jag tar med från när jag transkriberar en intervju till eller sådär. Eller när jag gör detta eller detta så gör jag det så som jag alltid har gjort det. Det vill säga att när vi har för givet taget kunskap. Och det är ju, den här typen av kunskap är väldigt svår att då replikera. Så att om man typ så här skulle skriva att man cyklar 100 meter och så ska man förklara det för någon som en utomjording så blir det så här, vad då cykla, vad innebär detta? Om man verkligen ska förklara det så måste man bryta ner det till kunskap som går att verbalisera eller uttrycka språkligen. På så sätt så kan den replikeras. Oftast så är det här med tysk kunskap är någonting som är när man sysslar med laboratorie eller naturvetenskap när man har liksom handhar instrument och så. Då blir man liksom duktig på det efter ett tag och gör att man inte behöver säga exakt vad man gör utan man bara gör det. Det är inte lika stort problem inom humaniora och samhällsvetenskap. Replikerbarhet, men i dess enklaste form, skriv ett metodkapitel så att någon annan utav dina kollegor, i det här fallet då klasskamrater, skulle kunna göra din uppsats. Det ska inte vara så att här inne så skrivs en uppsats som bara en utav er kan göra. På grund av att det är någonting magiskt här med en utav er som gör att bara en utav er här kan göra precis den här uppsatsen. Utan de uppsatser som ni skriver ska vem som helst här inne kunna göra, genomföra. Givet att man får lite tid på sig, givet att man liksom kan lära sig vissa saker och sådär. Så att det ska liksom, annars är det väldigt konstigt om att amen, jag är ledsen, det är bara den här personen som kan komma fram till det här resultatet. Det skulle liksom vara väldigt svårt att pröva rent vetenskapligt om det bara en person som kan göra detta, eller en viss grupp. Det är bara människor med blåa ögon som kan se just den här saken i en studie. Ni som har bruna ögon, jag är ledsen, ni kan inte verifiera eller falsifiera det här resultatet för att det är gjort för blåögda människor. Okej, det var ett dåligt exempel, men ni förstår vad jag menar, va? Saker och ting måste vara
får inte vara subjektiva i den meningen att det är bara kopplat till en person och en persons tolkningar och förkunskaper och så vidare. Utan de måste vara intersubjektiva, det vill säga att vi kan dela detta. Att om vi gör på samma sätt här inne så kommer vi se nästan samma sak. Fråga ett. Det är en stor fråga. Vi kommer ju ha speciellt sen om kvalitativa metoder. Niklas kommer ha en sån föreläsning. Så att det finns, det skiljer sig också från olika kvalitativa metoder och så vidare, hur man gör sina tolkningar och så vidare. Men om man, på dess mest liksom övergripande nivå, så är det samma sak egentligen att göra en kvalitativ analys av intervjuer eller innehåll som det är att, jag vet inte, mäta någonting i ett laboratorium på den här nivån då. Att du ska redogöra för din tolkning så att någon annan kan komma fram till ungefär samma resultat. Det vill säga, du säger så här. Och många har missuppfattat det där och tror att, så här att ja, men just det, nu måste jag redogöra om vad jag har för fördomar och berätta hela min livsberättelse här. För att det påverkar ju hur jag tolkar. Okej, okay, ja, men det kan du göra. Men det finns mycket enklare sätt att göra detta än att börja med att jag föddes här och jag gjorde detta, sen så gjorde jag detta och så vidare. Det finns enklare sätt att göra detta. Det enklaste sättet när man jobbar med kvalitativa metoder, det är att man redogör för ett slags det analysschema man har. Man gör och tänker så här att okej, nu tolkar jag de här intervjuerna. Vad är det jag tittar på? Vad är det jag letar efter givet de här premisserna? Jag har olika teoretiska saker här, olika begrepp som jag tittar på. Och jag letar efter något speciellt i de här intervjuerna jag har gjort eller i de här texterna som jag har som mitt material. Och det kan jag skriva ner. Ungefär som att liksom, jag har ett raster här. Först tittar jag på detta och med det menar jag detta och detta och detta. Här sorterar jag in de här sakerna. Här så har vi en annan sak som jag letar efter. Och här kan jag sortera in det här och det här och det här. Det vill säga att vi tydliggör precis vad det är som är själva analysinstrumentet. Även kvalitativt så arbetar vi med någon form av analysinstrument eller kodschema eller protokoll som vi liksom underkastar materialet med. Det är inte så att jag har, om jag har min uppsats består av analys av de här tre dokumenten. Nu tar jag analysera dokument 1 här. Ja, men då tolkar jag lite på det här sättet. Och nu så går jag över till dokument 2. Ja, jag känns lite annorlunda idag. Och jag har fått lite nya idéer i huvudet här. Så nu tolkar jag det här på liksom ett annat sätt här. Och sen så gör jag samma sak med den tredje här. På tredje sätt så tolkar jag vad som står här. Det blir väldigt konstigt, va? Det blir inte jämförbart om jag gör på tre olika sätt för tre olika dokumenttyper. Utan någonstans så har jag kommit överens om med mig själv eller med min uppsats. Lite svårt vad gränsen mellan mig själv och min uppsats går. Det beror lite på vad man är i fasen i sitt skrivande. Men jag ska leta efter de här tre sakerna, det här är mina tre frågor som jag letar efter. Jag letar efter de här dokumenten, tre saker, de här. Och då går jag först till dokument 1 och så tittar jag på den första saken. Och så går jag till dokument 2 och så tittar jag på den första saken. Och dokument 3 så tittar jag på den första saken. Och då kan jag jämföra dem, för jag har ställt samma fråga till tre olika material. Och så kan jag hitta lite skillnader och lite likheter mellan de här. Om jag redovisar pris för någon annan så här, att först tittar jag på detta, sen tittar jag på detta och sen tittar jag på detta. Och jag gör samma sak på alla tre dokument här. Eller alla tre intervjuer som jag har gjort. Då kommer vi mot en slags form av replikerbarhet. Det vill säga, det här dokumenterar man i metodkapitlet. Och sen så kan jag säga då, okej, nu får ni testa. Här har ni mitt analysschema, här har ni vad jag letat efter. Här har ni mina tre dokument här. Testa och gör samma sak så ser vi om vi kommer fram till samma resultat. Så gör man i kvalitativa metoder. Medan typ i kvantitativa metoder eller experimentella metoder, då kanske det handlar om att det här är mitt exakta urval. Det här är enkäten som jag ställer frågor på. Det här är hur mycket bortfall jag har. Det här är hur mycket och så vidare.
vilka människor, ålderskategorier och så vidare. Det här ska kunna gå att upprepa. Om man gör samma enkät med ett nytt slumpmässigt urval så bör man hamna på samma så här. Eller om jag gör experimentella i ett laboratorium. Det här är inställningarna för den här centrifugen och det här är inställningarna för den här spektrometern. Om du använder samma maskiner i ditt laboratorium på andra sidan jordklotet och följer mitt metodkapitel så bör du komma fram till samma resultat. Om du inte gör det så kan det bli spännande och så vidare. Så även de kvalitativa metoderna, även de mest tolkande metoderna är möjliga att så att säga redovisa som om de vore ett protokoll, ett instrument, ett raster, ett schema och så vidare. Åtminstone inom här så blir det liksom, för då är det möjligt. Dels är det möjligt för att upprepa studien, att replikera den. Men lika viktigt är ju att det blir möjligt att bedöma den. Och säga att okej, nu har du berättat precis hur du gjorde. Och då kan jag följa med här i ditt tankemönster. Och då kan jag börja bedöma så här. Ja just det, du säger att du hade den här frågan som du ställde till de här tre dokumenttyperna. Det är tre dokument. Okej, är tre mycket lite i det här sammanhanget och så vidare. Då kan vi börja liksom granska det vetenskapliga innehållet. Men om man inte riktigt vet vad folk har gjort så blir det väldigt svårt att bedöma. Då får man ta in andra variabler. Ja, men jag litar på att ni säger sanningen. Eller, ja, men det var snyggt uttryckt i alla fall. Jag vet inte riktigt om det var vad som gjordes här, men det ser ju väldigt bra ut. Det blir ingen bra bedömning. Åtminstone inte om vi ska bedöma ett kunskapsinnehåll. Sen kan man ha andra kriterier. Jag menar, om man typ sysslar med, jag vet inte, litteraturvetenskap eller någonting, då kan det ju vara saker som är, det var intressant och välskrivet och sånt. Men det är inte riktigt kriterier här. Det är om replikerbarhet. Ja. Ja. Ja, men det kan det vara. Det reflexivitet kan betyda väldigt många olika saker, men på ett sätt så kan man se det är någonting som går igenom flera olika kriterier här, men det finns en aspekt som är relaterad till replikerbarhet, och det är så här att om det är så här att du ofta säger det här inom kvalitativa metoder så att man arbetar reflexivt, och då kan det ju vara så här att vissa saker då när man gör väldigt tolkningar så är tolkningarna beroende utav ett visst perspektiv eller en visst så att säga point of view, en viss typ utav seende där man letar efter någonting speciellt som man upptäcker vissa typer utav mönster bara givet att man vet varifrån vad förutsättningarna för en sån tolkning är. Och om det är så att tolkning av resultatet så här att om du gör en tolkning och det inte bara är så att vi kan följa ett schema så här, leta efter de här fem sakerna så kommer du se samma saker som mig. Utan att det finns ytterligare saker som gör att för att jag ska kunna se samma sak som du ser eller höra eller så här, så krävs ytterligare information. Det är ofta det som är reflexiviteten. Att okej, okay, så givet de här sakerna, givet att vi tittar på det ur det här perspektivet, och då måste man beskriva vad det där perspektivet är. Så det kan vara reflexivitet. Sen så kan ju reflexivitet vara andra saker också. Det vill säga man kan ju reflektera över varför man ställer en viss fråga. Varför någonting är speciellt intressant att forska om. Det kan också finnas utgångspunkter som att i vissa teorier och metoder så finns det också inbyggt vissa normativa antaganden om att till exempel man undersöker låt säga att jämlikhet är ett eftersträvansvärt ideal och så vidare, eller att vissa saker kan vara så att säga från en viss vetenskaplig tradition så belyser man vissa typer av strukturer till exempel. Så här. Och då finns det ofta en, en,
en mening i att vara reflexiv i detta. Men inte bara för att replikera, det är bara en del av det. Det finns andra aspekter som är viktiga med reflekterandet, sånt som man sen kommer till bland annat i så här slutsatser och diskussioner och så vidare. Så låt säga att man till exempel tittar på medborgardialog eller inflytande av från vissa patientgrupper eller sånt som har, ofta har ett kritiskt perspektiv eller ett maktperspektiv där det finns eller unga människor eller människor i utanförskapsområden och så vidare. Då finns det ju ofta en annan reflexiv tanke som sedan kommer i ofta i, det kan dels vara som ett uppslag till varför man gör den här studien, varför är det viktigt att göra detta, varför värdesätter man kunskap om ojämlikheter till exempel. Och sen kan det vara en del av liksom slutreflektionen här och också när man ibland när man gör så här förslag på åtgärder och sånt. Då måste man vara reflekterande. Det är inte så att man kan bara säga att jag fann detta, alltså ska man göra detta. Utan det måste finnas, ofta när man ska åtgärda ett problem så finns det ju andra saker man måste väga in än bara kunskapsresultatet. Okej, det blir lite brett, men jag ska återkomma lite till reflexivitet, för det är något som väver in också i validitet och reliabilitetsdiskussioner och sådana saker. Så ett annat uttryck som man ofta stöter på och som är viktigt i den här litteraturen är begreppet validitet. Och jag har valt att definiera på lite olika sätt här för att det finns olika grad. Validitet är ett sånt här notoriskt svårt begrepp att, för det kan betyda väldigt många saker. Om man läser metodpraktikan, nu tror jag det är kapitel 4 i min version här, men det kan vara någonting annat om ni andra lånar den här, så finns det flera definitioner av detta. Där. Så här var det på min tid. Fick man lära sig räkna ut felmarginaler manuellt. Det kan man fortfarande få göra på Samfack. Det har jag gjort i baksidan. Den här. Det har jag sagt säkert till. Jag upprepar mig. Så validitet. Om man tittar i den här boken så finns det ett helt kapitel. Och det finns typ 10 typer av validitet i den här boken. Det är så här jobbigt. Men. Så jag testade att göra en enkel men inte så bra uttryck. Så validitet är om man undersöker det man säger att man ska undersöka. Det är inte så bra, men det är det enklaste sättet att förstå vad validitet är för någonting. Så låt säga så här. Jag ska undersöka förtroendet för den här institutionen som jag är på nu. Ja, och sen så kan jag fråga er olika saker. Som jag tänker så här, ska kunna belysa förtroende så här. Litar ni på att informationen på Canvas är sann? Litar ni på att jag inte ger orättvisa betyg? Litar ni på att LAD och systemet verkligen skickar till CSN och sådana saker? Jag kan försöka bryta ner det här till en massa frågor. Och ska jag försöka mäta förtroendet för FLOV hos er. Och då kan man liksom så här ställa sig. Så här, och min uppsats heter nu, förtroendet för FLOV. En undersökning av studenters förtroende för en vetenskaplig institution. Då kan man ställa sig så här. Det som jag frågar er här nu när jag går omkring och intervjuar er. Försöker jag, när jag gör det, undersöker jag förtroende då? De frågor som jag ställer till, om jag ställer så här frågan... Tycker du att det som är på Canvas är rätt? Är det en komponent av förtroende? Eller litar du på att lärarna här behandlar alla lika? Är det en fråga om förtroende? Och så vidare. Jag vet inte riktigt. Nu hittar jag bara på en undersökning här. Jag har inte tänkt så efter så mycket. Men det är den typen av frågor man ställer sig i en validitetsdiskussion. Det vill säga... Om jag undersöker någonting, så att jag undersöker varumärkesorientering, jag undersöker lika behandlingsarbete, jag undersöker förtroende, jag undersöker image, jag undersöker en organisationskultur. Alla de här begreppen som vi har och som vi har läst på olika sådana saker. Eller jag undersöker... sociala nätverk i sociala medier eller någonting sånt här. Okej, det är vad jag säger att jag ska undersöka.
Och då när jag kommer till metoden och ska jag göra det, så kan man ställa sig den kritiska frågan: undersöker du verkligen den här organisationens image nu? Eller undersöker du någonting annat? Här någonstans när man skriver uppsats så blir det ofta den här diskussionen man har med handledaren så här: jaha, du säger att du vill skriva en uppsats om detta och att du är intresserad av detta. Men sen ska du göra på det här sättet. Du kanske ska göra de här intervjuerna eller ska du leta i de här dokumenten. Kommer du verkligen att komma åt det där som du vill? Om det är liksom en organisationskultur. Kommer du verkligen belysa organisationskulturen genom att titta i de här policydokumenten? Säger de verkligen någonting om en organisationskultur? Eller skulle det vara bättre om du gjorde intervjuer med medarbetarna? Skulle det vara ett bättre sätt att nå kunskap om organisationskulturen? Ja, precis. Alltså det här är så en validitetsdiskussion. Den är egentligen den är som en liten röd tråd genom väldigt många delar. Men syfte och frågeställningar är ofta så att säga mittenknuten på en validitetsdiskussion. Så ett annat sätt då, mer korrekt uttryck som vi ofta hittar i metodpraktikan och i Brymans bok här, det är på, nu var den engelska utgåvan här, någonstans där hittar ni det. Titta i indexet efter validitet så finns det definitionerna. Så är det överensstämmelse mellan teoretiska begrepp och operationell indikator. Det, är så här det är nästan exakt så som det står i metodpraktikan. Det är verkligen göteborgsk samhällsvetenskap att uttrycka sig på det sättet. Men då är frågan så, vad betyder detta då? Överensstämmelse mellan teoretiska begrepp. Säg ett teoretiskt begrepp. Organisationskultur eller organisationens identitet. Det är ett begrepp, eller hur? Ett teoretiskt begrepp. Det är någonting som vi kan använda för att förstå organisationer överallt. Så här. Göteborgs universitet har den här identiteten. Umeå universitet har den här identiteten. Skatteverket har den här organisationsidentiteten. Vi kan tänka oss det här begreppet att det går att använda på olika typer av organisationer. Så hur stämmer det här begreppet, organisationsidentitet, ihop med den operationella indikatorn? Och en operationell indikator, det är precis det här. När jag ställer en fråga, en frågeställning då, och sedan bryter ner det till ännu mer konkreta empiriska frågor. En empirisk fråga kan vara, om jag gör intervjuer så är det den faktiska intervjufrågan jag ställer. Om jag gör en enkät så är det ett batteri av frågor som jag har i enkäten. Om det är en textanalys så är det ett schema jag har för att analysera texterna för att få fram vissa typer av stycken systematiskt och så vidare. Så hur överensstämmer det som gör så att säga någonting vetbart? Det som provocerar fram ett svar i er om jag intervjuar er. Nu ska jag intervjua en förtroende. Jag ställer 10 frågor till er alla. Det är mina operationella indikatorer. Det är som jag ska försöka ställa och få er att svara på något sätt så att det överensstämmer med det här teoretiska begreppet förtroende eller organisationsidentitet. Och om jag ställer fel frågor, om jag frågar er en massa saker som är irrelevanta för förtroende här borta, då har jag låg och dålig validitet. Men om jag ställer frågor som är relevanta, vars så att säga svar går att relatera tillbaka till vad betydelsen av det här begreppet är, då har jag en bra validitet. Till exempel, här har jag några. Det här första exemplet är från Brymans. Mäter ett IQ-test intelligens? Eller hur? Intelligens är någon form av begrepp som vi kan ha. Jag vet inte exakt vad det betyder. Det här är väl inom psykologisk forskning eller sådär hjärnforskning. Sen så vet ni de här IQ-testerna. Man ska, vet fan, man ska ändra på kuber och sådana grejer. Är de här IQ-testerna så här? Man kan, det vill säga Mensa, liksom, man kan gå med i någon sån här klubb och sådana grejer. Och sen så de som har fått vara med i den här klubben säger att de är intelligenta för att de har över, jag vet inte, 140 IQ eller något sånt där. Okej, okay. Då kan man ställa sig frågan. Är de här testerna ett bra mått på intelligens? Det här är ett exempel. Nästa exempel är från
Jordan Peterson, ni vet han, galningen. Kan mänskliga hierarkier förklaras av humras serotoninhalt i hjärnan? Han säger så här, om man har höga serotoninhalter i hjärnan så blir man mer utåtagerande och sådana saker. Och det är någonting som kan förklara mänskligt beteende, fast det kommer från humrar och så vidare. Eller om jag ska titta på medborgardelaktighet till exempel i en kommun. Nu vill vi veta att vi ska bygga nya bredbandsfiber här och vi har involverat medborgarna och vill att de ska vara delaktiga i den här processen. Och nu vill jag veta på vilket sätt som de är delaktiga. Så då ska jag skicka ut en enkät. Och de frågorna jag skriver ut i min enkät här, är de goda indikatorer på delaktighet? Frånvaron eller närvaron av delaktighet och så vidare. Kan jag mäta detta på det här sättet? Och ett annat sätt då, vad det här är att det är frånvaron av systematiska fel. Så att om jag frågar, om jag ska mäta förtroende eller skriva en uppsats om förtroende och istället så ställer jag frågor om någonting annat egentligen, liksom om någonting som inte har med förtroende att göra, då begår jag ett systematiskt fel. Det vill säga, jag tänkte mig att förtroende, det är någonting som vi kan relatera till vad ni tycker om, så att det inte blir trivialt här. Alltså, jo, förtroendet för den här, det borde hänga samman med vad ni tycker om att det är roligt att plugga i allmänhet eller inte. Okej, okay. Så då frågar jag er så här, vad tycker ni om att plugga på universitet i allmänhet och så vidare? Men det är inte säkert att den frågan har någonting med förtroende att göra. Och då begår jag ett systematiskt fel eftersom jag frågar er alla. Jag tänker att jag är duktig och gör precis på samma sätt här. Eller om sättet som jag ska analysera de här tre dokumenten på, om jag har en sak här som egentligen inte har med det jag är ute efter att studera att göra, då gör jag ett systematiskt fel för jag kommer utsätta alla tre för det. Det är skillnad på systematiska fel och slumpmässiga fel. Ett annat begrepp som man ofta stöter på i anslutning till validitet är begreppet reliabilitet. Och till skillnad från validitet som är hela tiden en systematisk process, eller hur? Hur det överensstämmer det här teoretiska begreppet som jag vill undersöka med vad jag ska ställa för frågor till materialet och så vidare. Så finns det andra fel och det är sådana slumpmässiga eller osystematiska fel som kan uppstå. Så det kan vara så här att om jag ska intervjua er allihopa nu om vilket förtroende ni har för den här institutionen, så har jag förberett mig och jag är beredd att ställa samma frågor till er allihopa. Men sen så när jag kommer till en av er så inträffar någonting. Jag kanske är supertrött den dagen och glömmer bort att ställa fråga 5. Och när jag sen ska ta anteckningar på fråga 6 så sitter jag halvsomlar och slumrar till och så glömmer jag bort att anteckna någonting. Då har jag fått ett slumpmässigt fel som beror på att just när jag intervjuade en av er så var jag trött och då missade jag. Jag gjorde ett fel helt enkelt. Det är ett slumpmässigt fel. Det var ingenting jag planerade och så vidare. Eller någon av er kanske tycker att jag är en provocerande person och vägrar svara på frågorna på ett korrekt sätt. Och det gör också att jag får ett så här slumpmässigt fel. Någon kanske blir irriterad på, jag vet inte, min frisyr eller någonting jag bara hittar på här. Så, och slumpmässiga fel stöter vi på hela tiden. När vi skickar enkäter så kanske Postnord slarvade bort den enkäten. Ja, men då fick vi ett icke-svar som inte berodde på att någonting som jag hade planerat. Men det kan också vara sådana saker. När jag gjorde intervjun med en av er så funkar inte min bandspelare. Nu har man inte bandspelare längre utan man är, jag vet inte, någon digital. Man gjorde en intervju på telefonen. Den funkade inte. Då fick jag ett mindre exakt här. Då fick jag gå på minnet vad den här personen svarade. Så att noggrannhet. Det är väldigt ironiskt här att jag har stavat noggrannhet fel. Jag har inte varit så noggrann när jag har
korrekturläst detta. Eller jag har inte ens korrekturläst det. Så att reliabiliteten på mina slides är ganska låg. Jag ska se, kanske jag kan fixa det innan jag laddar upp dem. Så det handlar egentligen om noggrannhet. Och det där med noggrannhet är ju så här att man kan ju vara noggrann med olika saker. Så här, man kan, jag vet inte, städa vardagsrummet noggrant eller slarvigt. Det vet vi ungefär hur man kan göra detta. Men vad är det som är noggrant i forskning? Det är lite svårt att veta innan man har gjort det, men det är någonting man i och för sig tränar upp sig på. Men ett bra sätt att nå hög reliabilitet och att undvika de här så att säga slumpmässiga felen. Jag menar, allting kan gå sönder, allting kan gå fel. Det är inte så att ni är ändå så att ni skriver en uppsats för att lära er, inte för att det är inte så här superskarpt läge här och allting står och hänger på er. Även om det kan kännas så ibland när man skriver uppsats. Men man lär ju sig av misstag också. Men ett sätt är att så att säga dokumentera allt och vara systematisk. Och jag har bara skrivit några tips här från the top of my head. Att till exempel då hålla ordning på allt material. Alltså, det här låter ju ganska självklart så här, men jag skulle säga att ungefär 50% av alla reliabilitetsproblem är för att studenter har slarvat bort ett dokument på sin hårddisk eller någonting sådär. Det låter väldigt trivialt och enkelt, men att hålla ordning på allt material. Säg att, men mitt material består av 20 tidningsartiklar. Okej, har du de här 20 tidningsartiklarna snyggt och prydligt i bokstavsordning på din hårddisk så att du snabbt kan hitta rätt i dem? Eller har du dem liksom lite utspritt överallt? Det kan vara skillnaden mellan ett slarvfel i uppsatsen som inte ser så bra ut, som kommer upp på opponeringen, som en examinator kanske ser två sådana fel och börjar tänka att undrar verkligen om det här är någonting som har gjorts riktigt noggrant här. Kan vi verkligen lita på de här resultaten när här har den här studenten blandat ihop artikel 1 och artikel 5 här för att, eller sådär va? Så sådana enkla saker kan vara någonting som verkligen höjer reliabiliteten. Och det funkar att vara liksom så här, sortera i mappar. Datummärk allt. Någonting som höjer reliabiliteten. Det finns ingenting som är så svårt som att komma ihåg när man gjorde någonting. Eftersom det är lite så som minnet verkar förtränga vissa saker. Så att låt säga att jag, här hittar jag en intressant artikel här. Står det verkligen vilken datum det här var publicerat? För det vet jag att jag måste redovisa sen. Eller, nu gjorde jag en intervju med en mellanchef på Västtrafik här. Vilket datum gjorde jag det? Vilket klockslag gjorde det? Okej, klockslaget kommer jag säkert aldrig behöva redovisa. Men det kanske inte är fel att ha klockslaget där ändå. Jo, just det. Jag gjorde den här intervjun mellan klockan 13 och klockan 15. Och jag var på skattekontoret i Rosenlund. Antagligen så har man gjort lite för mycket dokumentation för att det är inte säkert du behöver den dokumentationen. Men när du väl sitter där och ska komma ihåg den intervjun, just det, det var ju den som var på Rosenlund. Ja, den var 13-15, just det, det var den jag gjorde efter lunch och sådana grejer. Ju mera detaljer man har, ju mera liksom dokumentation man har kring vad man har gjort, om man har gjort det för en eller fem veckor sedan, desto lättare är det att få rätt sen i uppsatsen. Slarvfel finns i alla uppsatser. Ju färre slarvfel man har, desto större är chansen att man också får ihop det rent liksom från ax till limpa sen. Och att det blir en mer tydlig och exakt uppsats. Föra loggbok kan man göra. Låt säga att jag håller på att göra en studie här. Jag går igenom ett pressmaterial från mellan de här åren. Jag sitter och läser detta under 2 veckors period. På biblioteket till exempel. Okej, då kanske det är bra att skriva ner så här. Ja, den här dagen så läste jag de här 3 artiklarna och då gjorde jag detta och detta och detta. En kort liten anteckning. Och så kan man så att säga backa tillbaka i tiden och gå fram och tillbaka. Man kan spara extremt mycket tid på detta. Alltså det finns absolut inget moraliserande detta. Jag är en så här superslarvig människa. Se bara hur väl jag stavar på det här. Jag är hela tiden slarvig. Men jag har kommit på att ju fler sådana här saker som jag gör, desto mycket mer tid och ångest och så här allmänt jobbighet sparar mig själv. Finns det någonting som är så irriterande som när man inte hittar någonting? När man slarvar bort nycklarna eller slarvar bort... Det är samma sak här. Slarva bort en artikel som man skulle ha med i uppsatsen. Superjobbigt. Referenser nitiskt.
också så här extremt tidsbesparande perspektiv. Okej, ska vi ta en liten break där? Kan jag bara pausa den här?